Hallå. Jag ska försöka spela in det här maskenspelet. Och då är man väg. Det är lite dåliga färger. Det är bättre färger i verkligheten. Men den här kameran. Jag använder AstroPis inbyggda joystick. Jag kör den från en powerbank. Jag körde in instans. Ja, hej då. Nu avslutar jag.